Jag ska bestämma hur stor tangens B är om jag vet att tangens A är 3 femtedelar. Och det här betyder då att tangens för den här vinkeln som finns här är detsamma som förhållandet mellan motstående kateten och den närliggande kateten. Och om förhållandet är 3 delat med 5 så kan jag säga att den här sidan just är 3 och den där sidan just är 5. Och då kan jag räkna ut tangens för den här vinkeln som är då vinkeln B. Så tangens för B är detsamma som motstående katet som nu blir 5 delat med närliggande katet som blir 3. Så där har jag svaret i den här uppgiften.